Idag ska vi fälla 2 björkar. Vi börjar med den här främre som har en lätt vänsterlutning, ser ni det? Men det är inte så farligt. Men vi lägger i alla fall ett rep in och har möjlighet att vincha ner. Då lägger vi en rundslinga runt den. Så vet jag inte vad den här knuten heter, men den funkar. Sån här liten pinne funkar jättebra. Nu har vi åt den. Nu är det en uggla. Fällsaxen här uppe, den sitter bra i björken. Och så har vi linan. Ända bort dit. Och så nu kör jag med kameran tillbaka till Iblands vinsch. Det är ju så att man kommer inte undan olja bara för att det är en elsåg. Det är nästan så att man kan glömma att fylla på olja. Men på den här sågen så finns det faktiskt en indikator. Så tar vi den där bort mot vinschlinan. Tar en hög stubbe här för att det är enklare att jobba, och sen kan kunden ställa några krukor på den. Så att vi har lite inre röta, och det innebär att vi ska ha ett instick som är rejält bakom, så vi får ett gångjärn som är brett. Klarar oss att köra ett instick. Vi rakar av barken. Där. Kommer lite långt ner. Det är precis på gärdsgården. Vi får ta från den här sidan också. Och där. Nu har vi ett 5 cm gångjärn. Vi har ungefär till H, U på svärdet. Där ska vi dra bak den. Där har vi U. Oj, nu kommer.